Kanske vi landar här på. Så faktiskt gott. Det ser ut som för. Kolla in i stolen och... Ska jag stå? Ja, vi är där. Ja, vi är där. Ja, vi är där. Jag sparar det. Fint, fint. Det är en fast kommun barn till och med. Vad är det som är så? Det är fint. Kommer René hem och hjälper mig att skriva upp det här? Vi ska se kika efter. Du ser det lyser där. Ja. Vilket. Ser satan godt ud der. Og jeg havde blå mascara rigtig god.